Gör sig stjärnor. Och jävlar gör sig stjärnor. Jag får åka in för fan. Ja. Tja. Jag tar upp bollarna. Jag mår jättebra. Ni skämtar. Kul. Och jag ska precis, jag ska gå in och duscha. Det går inte duscha nu. Det är inget kul. Men fan. Alltså nej. Oh, my God.